Nu ska vi visa hur du monterar snörasskydd med tre rör. På takpanna med infästning till undertak eller till läkt. Ett bra tips är att titta igenom hela filmen innan du startar din montering. Kontrollera att du har rätt fäste som passar ihop med dina takpannor. Det raka fästet passar svenska betongpannor och det svängda passar svenska tegelpannor. Man kan göra urtag i takpannan för att undvika att takpannan vilar på fästet. Börja med att mäta ut vart du ska ha dina infästningar. Maxavståndet mellan infästningarna är 1200 mm. Det är minimum 3 infästningar per installation. Haka nu i fästet i underlagsfästet med M8 x 16 mm skruv och M8 mutter. Anpassa fästets höjd till överkanten av pannorna. Lämna en glipa på 1-2 mm mellan fästet och underliggande takpanna. Montera nu infästningarna direkt på undertaket med 10 stycken 6,5 x 38 mm skruv. Minsta tjocklek på råsponten är 17 mm. Om undertak saknas så kan man vända på infästningarna och montera dem till läkten med 6 stycken 6,5 x 38 mm skruv. Minsta tjocklek på läkten är 40 x 70 mm. Montera sedan rörfästet till fästet med 2 stycken M8 x 16 mm skruvar. Skjut in rören i hålen och säkra i ändfästena med M8 x 19 mm självborrande skruv. Rören får inte sticka ut mer än 200 mm från ändfästena. Rören skarvas genom att skjutas ihop på detta sätt och säkras med självborrande 4,8 x 19 mm skruvar. Då är ditt snörasskydd klart. Lycka till!